Mamma är sjuksköterska. Jag vill bli läkare och jobba med henne när jag blir stor. Hon säger att jag måste plugga och vara bra i skolan. Många bitar? NO är kul, men matten är svår. Hur går det nu? Jag sitter fast på den. Undrar hur det kommer att gå för mig. Sverige ska vara ett land där alla kan känna framtidstro. Tillsammans kan vi skapa ett bättre Sverige för alla. Rösta på Socialdemokraterna. Andreas, fullsatt arena, publikrekord, men oavgjort mot Ljungskile med 10 man. Hur är det att spela inför fullsatt publik? Det är alltid roligt att spela, speciellt här. Det är, liksom, idag var det 31 500. Det känns verkligen som att man spelar fotboll, så är det. Våra fans är helt otroliga. Man kan inte beskriva med ord. Det är väldigt roligt och det är synd att inte flera lag i Sverige har sådana fans. För det är roligt både för motståndarna och för oss att spela fotbollen. Ljungskile ställde upp med 11 man plus tränaren i backlinjen. Är det stora problemet med lag som backar hem? Det är klart att de spelar ju inte så rolig fotboll, absolut inte. Men vi måste vara coola så som vi var. Vi tog den tid vi behövde. De fick en man utvisad, men då flyttade de ner en extra i backlinjen. Defensivt så blev de ju inte svagare. Men vi kommer runt på kanterna, vi slår inlägg och ja, vi har massa halvlägen. Vi ska ha en straff också som är 100% i straff. Tyvärr, det gick inte in idag, bollen. Sista frågan, Andreas. Du och Nahir, Kennedy, Stefan plus Pablo auktionerar ut era skor. Är det ekonomiskt problem eller vad är det för något? Nej, vi tänkte att vi ville göra en sak, samla ihop lite pengar och även involvera Hammarby-fansen i det. För det är inte så många som vet vad som händer med vårt folk i Irak och Syrien. Så jag la ut det, jag har rätt många, flera tusen följare på Facebook. Så vi samlade in våra skor och auktionerade ut dem. På tisdag så stänger auktionen och jag tror vi är uppe redan på 15 000. Bara för gamla skor. Men det är roligt och pengarna självklart går ju till det drabbade. Vi känner att vi försöker hjälpa till och involvera svenskar och Hammarby-fansen. Och vi har verkligen fått bra respons här. Så det är skoj att vi delar med oss allting som vi får gå igenom. Tack, Andreas. Tack.